Välkomna tillbaka till Almedalen och Visby. Och nu är det återigen dags för Rakt på. Den här gången är det Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Välkommen hit. Tack så mycket. Det är er dag i Almedalen imorgon. Du ska hålla tal imorgon kväll. Det har varit mycket diskussion de senaste dagarna om svenskarnas parti som talade från Almedalens scen i lördagskväll. Mycket kritik mot det. Vad tycker du? Ja, vi har ju yttrandefrihet i Sverige och det gäller även extrema uppfattningar, och det tycker jag att det ska göra. Sen är det beklagligt om det finns en oenighet mellan kommunen och regionen å ena sidan och polisen å andra sidan, att man inte är överens om huruvida Almedalsparken var uppbokad eller inte då. Men jag vill inte hindra någon att tala oavsett hur dumma åsikter de än har. Sen kan jag tycka att det är väldigt tråkigt att det finns nazister, men det är en annan sak. Men du tycker det var rätt att ge dem tillstånd att hålla tal från Almedalen sen? Jag kan inte bedöma det, utan det får vara en sak mellan polisen och Region Gotland i första hand. Är du själv beredd att debattera med dem? Jag vet inte vad vi ska debattera, men jag debatterar ju normalt sett med partiledare bland riksdagspartierna. Det är min prioritering. I bland annat Dagens Nyhet idag så avslöjar man att en högt uppsatt sverigedemokrat med ansvar att granska andra partimedlemmars handel och vandel har begått allvarliga brott och dömts för detta. Är det rimligt att en person med den bakgrunden har det uppdraget inom partiet? Han har ju inte bara begått brotten och dömts för dem, utan han har ju också avtjänat straff för de här brotten. Och vår rättsordning i Sverige ser ut på det viset att när man har avtjänat ett straff så ska man ju inte dömas igen, utan då ska man ju kunna fungera som en vanlig medborgare. Och jag har ingenting att anmärka på det arbete som han tillsammans med de övriga i kandidatkommittén som vi har tillsatt gör, utan tvärtom, de har gjort ett oerhört jobb. Vi har ökat antalet kandidater i partiet nu inför det här valet med, ja, jag vet inte hur många procent, men det är mer än 100% i alla fall. Och de har ju fått på sitt bord att granska alla de här, och de har gjort ett jättejobb, och jag är väldigt nöjd med det. Men även om man har avtjänat sitt straff, är man dömd för grov stöldbedrägeri, är man då lämplig att pröva om andra personer är lämpliga för olika uppdrag i partiet? Jag tycker att det arbete som han tillsammans med övriga kandidatkommittén har gjort har varit väldigt bra. Jag har ingenting att anmärka på det överhuvudtaget. Sen måste man också titta på den här personens historia, och att det här är åtminstone 20 år sedan det här hände, och han är en äldre man idag, har lämnat de här ungdomsförsyndelserna bakom sig, lever ett helt annat liv och slagit in på en helt annan bana, och det tycker jag att man ska kunna göra. När man är 45-50 år gammal så ska man inte, tycker jag, lida för mycket av de synder som man begick när man var i 20-årsåldern kanske. Har partiledningen känt till det här? Ja, alltså nu har jag funderat väldigt mycket över det här under dagen, för att när jag först fick frågan för ett par dagar sedan av en presssekreterare hos oss, så sa jag att ja, jag har hört om det här ryktesvägen, men jag har mest betraktat det som struntprat. Men sen inser jag att vi har faktiskt behandlat det här i verkställande utskottet på ett eller annat sätt. Sen kommer jag inte ihåg detaljerna kring det, för det var ju inför förra valet tror jag. Men det har hanterats, och han har varit uppriktig inför partiet, så vitt jag kan förstå. Så du har känt till det här? Jag har känt till att det har funnits en problematik, sen har jag inte fördjupat mig i detaljerna kring det. Det har ju varit mycket diskussion om regeringsfrågan på senare tid, och det lär bli mer inför valet. Ditt mål är att Sverigedemokraterna ska få en tydlig vågmästarroll efter valet. Hur ska ni utnyttja den? Det finns ju en väldig massa olika scenarion egentligen att förhålla sig till här. Och det viktigaste för oss är att vi behåller vågmästarpositionen, och gärna att vi också stärker den så att vi till exempel neutraliserar Miljöpartiets roll lite grann i det här spelet, att de inte kan välja och vaka. Vi har ju sett under den här mandatperioden till exempel hur Miljöpartiet har gjort upp med regeringen om att göra den extrema invandringspolitiken ännu mer extrem. Och den typen av uppgörelse vi vill gärna kunna undvika under kommande mandatperioder. Så att det är viktigt för oss såklart att när vi får den här rollen, vilket jag utgår från att vi får, även om det just nu inte är så jämnt mellan blocken, så kommer vi att ställa krav inom våra profilområden när det gäller invandringspolitik, när det gäller en skärpt kriminalpolitik, när det gäller äldres villkor, framförallt äldres ekonomiska villkor, men också när det gäller arbetsmiljö inom offentlig sektor framförallt. Som vågmästare så brukar man ju normalt spela ut de olika alternativen mot varandra, men det låter på dig som att du inte kommer att kunna släppa fram eller vilja släppa fram en rödgrön regering. Så nu finns det ju två, jag ska inte säga tydliga, men det är åtminstone i media så finns det två regeringsalternativ. Men Stefan Löfven inte minst öppnade ju
igår för helt andra konstellationer om det skulle vara så att vi får ett avgörande inflytande. Så vi vet egentligen inte så mycket, utan det bästa tror jag är att man ändå, det är klart att man ska fundera över de här olika scenarierna som finns, men samtidigt måste man kanske ha lite is i magen och invänta det parlamentariska läget innan man säger för mycket. Men om vi då talar om de alternativ som diskuteras idag och som ser realistiska ut just nu, en rödgrön regering bestående av Socialdemokraterna och Miljöpartiet, det kommer ni inte att släppa igenom. Jag utesluter ingenting, jag stänger inga dörrar. Utan det du kallar du nyss Miljöpartiet för extrema. Ja, det är ett extremt parti när det gäller till exempel invandringspolitik, när det gäller synen på brott och straff, när det gäller synen på energipolitiken, när det gäller synen på skattepolitiken, så är Miljöpartiet ett väldigt extremt parti. Men vår roll som vågmästare handlar ju väldigt mycket om att få genomslag för våra profilfrågor. Och det är klart att kan vi i ett hypotetiskt, teoretiskt resonemang få genomslag för vår invandringspolitik hos till exempel Stefan Löfven eller för vår kriminalpolitik och så vidare, det är klart att då stänger vi inga dörrar. Men är det realistiskt att tro att det skulle kunna omfattas av ett parti som Miljöpartiet eller ens Socialdemokraterna? Så det beror ju på hur intresserad man faktiskt är av regeringsmakten. Det vet vi ju inte, utan det vi vet är vad de olika företrädarna säger nu före valet. Och sen återstår det ju att se vad man håller fast vid när vi har det parlamentariska läget givet. Finns det något i Socialdemokraternas politik som du menar kan skapa möjlighet för någon typ av överenskommelse då från er sida? Jag tycker frågan har ju Socialdemokraterna i 13 års tid lovat rätt till heltid i offentlig sektor. Man har inte hittills anslagit en enda krona för det, men man har åtminstone ambitionen, säger man. Man lägger över ansvaret på andra istället, man lägger det på kommunerna, man lägger det på nu arbetsmarknadsparter senast. Vi vill ju också ha ökade möjligheter till heltid i offentlig sektor. Det är klart att där kan man ju se en öppning, en möjlighet att faktiskt göra någonting. Så att för att förhandla med ett politiskt block så ser inte du att det nödvändigtvis behöver handla om invandringspolitik. Det kan handla om till exempel rätt till heltid. Jag kan säga vi kommer inte att aktivt stödja något regeringsalternativ som inte gör Sveriges invandringspolitik mer ansvarsfull. Det kommer inte att hända, det kan jag säga. Och det tror jag är oerhört viktigt för våra väljare också. Den gångna mandatperioden har ni också varit vågmästare. De flesta voteringar, runt 80%, där blocken har stått mot varandra, där har ni stött de borgerliga partierna. Visar inte det att ni ändå står närmare dem? Jag tycker man hör olika siffror varje gång beroende på vem som har gjort undersökningen. Det normala brukar vara att vänstern säger att vi har stött de borgerliga partierna i 9 fall till och med av 10. Men det är inte problemet med det här är att när det gäller de blockskiljande omröstningarna så blir statistiken missvisande. Därför att regeringen har ju haft som taktik framförallt sista åren att inte fullfölja sina förslag där man inte har majoritetens stöd. Utan då lägger man istället ner sina röster eller man begär inte omröstning i riksdagen. Och då blir ju inte statistiken korrekt tyvärr. Så att du menar, men det här, den statistiken visar ju ändå ganska tydligt att ni i de flesta omröstningar där blocken står mot varandra röstar med de borgerliga. Därför att de borgerliga väljer att när de inte har majoritetens stöd så lägger man inte fram sina förslag. Man begär inte omröstning kring sina förslag och då blir statistiken missvisande. Det skulle vara väldigt intressant att ta del av statistik där man räknar in alla förslag och så ser man hur statistiken egentligen ser ut. Om man tittar tillbaka på den här mandatperioden så har den ju också lett fram till att partierna i ett försök att isolera er har gjort upp om migrationspolitiken då mellan regeringen och Miljöpartiet. Så en röst på er i valet 2010 ledde ju faktiskt till en mer generös invandringspolitik i Sverige. Tror du att det var dina väljare trodde när de röstade på partiet? En mer ansvarslös invandringspolitik skulle jag vilja kalla det. Fredrik Reinfeldt sa väl till och med redan på valnatten att han vill inte ha en situation som i Danmark. Och därför så bjöd han då in Miljöpartiet till den här uppgörelsen. Det kanske säger mer om statsministerns tjurskallighet än om vad han faktiskt vill eller vad som faktiskt är bra för Sverige, vad vet jag. Men det vi också har sett tycker jag, det är också viktigt att framhålla att debatten har förändrats när det gäller invandringspolitiken. Det första Fredrik Reinfeldt sa i sin, det han sa i sin första regeringsförklaring var att integrationsutmaningen är en av de absolut största framtidsutmaningarna. Och det är ju ett direkt resultat av att vi har kommit in i riksdagen. Jag tycker att debatten har också glidit mer i vår riktning. Man pratar mer om invandrings- och integrationen utifrån ett problemperspektiv idag. Och det är också ett resultat av att vi har kommit in i riksdagen. Men faktum kvarstår ju att ni har inte kunnat påverka
invandringspolitiken överhuvudtaget, och det var er enda fråga när ni blev invalda i riksdagen? Nej, det var det inte. Vi hade ett valmanifest med 99 punkter, och vi har ju till exempel påverkat när det gäller A-kassan. Vi har räddat kvar vårdnadsbidraget, vilket också var ett vallöfte från vår sida. Vi har försökt driva på för en sänkt skatt för pensionärer. Nu har de andra partierna som också lovade det inför valet, de har inte hjälpt till med det, trots att de lovade det inför valet. Men nu pratar ju alla igen om sänkt pensionärsskatt, så jag hoppas att vi ska hamna där under nästa mandatperiod i alla fall. Men en röst på Sverigedemokraterna i det kommande valet, det behöver inte alls vara då en röst som leder till minskad invandring, utan det kan tvärtom bli en röst för ökad invandring. Så Sverige har, med europeiska mått mätt och egentligen om man mäter hela västvärlden, så har vi en väldigt extrem invandringspolitik. Och det kan inte hålla på hur länge som helst. Det kommer inte att gå. Det kommer även de andra partierna att inse så småningom. Sen har man av olika skäl målat in sig i ett hörn. Fredrik Reinfeldt har gjort det, inte minst genom den här uppgörelsen med Miljöpartiet. Det är väldigt svårt att mitt i en mandatperiod backa från detta. Men vem vet vad som händer den dagen Fredrik Reinfeldt avgår? Då kanske det här, om man ska lyssna på moderata kommunpolitiker och så finns det ju en opinion inom det moderata samlingspartiet för en mer ansvarsfull invandringspolitik. Och då kan man ju tänka sig att det blir en faktor när det sen ska vaskas fram en ny partiledare. Men de andra partierna anser att ni står för en extrem politik i den här frågan. De vill inte samarbeta med er. Vad säger att de skulle vilja samarbeta med efter valet i år? Nu tycker jag att det är de som för en extrem politik, och tittar på hur det ser ut i övriga Europa och övriga västvärlden, så är det deras politik som är extrem. Det är inte vår. Det är Sveriges invandringspolitik som är extrem. Jag Men vad säger att de vill samarbeta med er nästa mandatperiod när de inte har velat den här? Jag hoppas ju att dels så kommer vi att bli så stora i det här valet så att man inte kan ignorera oss helt. Dels så hoppas jag och tror, och jag är också övertygad om, att de andra partierna, i takt med att de lär känna oss, i takt med att de förstår att vi sitter i riksdagen inte som någon dagslända, utan vi har kommit in i riksdagen för att stanna, vi kommer att fortsätta växa. Då kommer man också så småningom att släppa på det här. Man kommer så småningom inse att vill man ha stöd för sin politik, vill man vinna majoritetens röster i riksdagens kammare, då måste man så småningom också samtala med oss. Men det här kan ju precis lika gärna leda till att man får en blocköverskridande uppgörelse mellan de andra partierna, att ni fortsätter vara isolerade i riksdagen. Ja, och det visar ju då ännu mer att det är vi som är den verkliga oppositionen i svensk politik. Att man tycker att den extrema invandringspolitik man för är så viktig för dem, så de är beredda att lägga allt annat åt sidan för att isolera oss och isolera möjligheterna för en mer ansvarsfull politik. Ja, då tror jag väljarna också kommer att se det som en väldigt tydlig signal att vill man ha en förändring, då finns det bara ett parti att rösta på i så fall. Inför valet 2010 så var ni ett anti-etablissemangsparti. Nu är du en del av etablissemanget, trots att det finns väldigt mycket kritik mot det från de andra partierna. Hur påverkar det partiet? Jag tänker att det är inte Nobelfesten liksom, det här som på något sätt ändå definierar vem som tillhör etablissemanget och inte. Jag vet inte, jag får inte gå dit i alla fall. Men, alltså, jag har inga ambitioner att tillhöra det här etablissemanget som råder idag. Det finns ingen som helst önskan från min sida att vara en del av det. Men däremot, givetvis, vi vill ju ha makt, vi vill ha politiskt inflytande. Men det ska vi få genom att skapa ett eget etablissemang. Det är vi som ska sätta agendan, inte det etablissemang vi ser idag. Det vill inte jag vara en del av. När du håller tala i Almedalen imorgon kväll, vad blir huvudfrågan för dig att lyfta upp? Jag kommer att fokusera väldigt mycket på välfärdsfrågorna. Jag kommer att lyfta inte minst de ekonomiska villkoren för landets pensionärer, kopplat dels till den orättvisa straffbeskattning som vi har idag av pensioner, men också på andra sätt. Där har ni ju då en möjligen beröringspunkt med Socialdemokraterna. Vill också sänka skatten för pensionärerna. Står ni för samma politik där? Alltså det Socialdemokraterna gör, det är ju som man alltid gör. Det är brasklapp på brasklapp på brasklapp. Och den satsning som Stefan Löfven presenterade här för någon vecka sedan, det är ju en väldigt beskedlig satsning egentligen i sammanhanget. Där man, visst, det är jättebra att man i första hand riktar in sig på de pensionärer, framförallt kvinnor, som har det allra sämst ställt. Det vill vi också göra, men det vill vi göra genom att vi höjer garantipensionen i första hand. Det är jättebra, men den här, när man talar om att man ska sänka eller avskaffa pensionärsskatten, så pratar man ju faktiskt om att det ska ske när de har uppnått sitt jobbmål om lägst arbetslöshet i EU. Och det vet vi inte om de någonsin kommer att uppnå, så att vi vet inte vad som händer med pensionärsskatten. Men ändå, som det politiska läget ser ut nu, så har väl förmodligen Socialdemokraterna ändå större möjlighet att driva igenom den här frågan i parlamentet än vad ni har?
Ja, eller så har de möjlighet att göra det tillsammans med oss. Nu är det här, precis som inför förra valet, så är det här en väldigt populär fråga att lyfta nu några månader före valet. Vi är det parti som faktiskt har budgeterat för sänkt pensionärsskatt och avskaffad pensionärsskatt i flera budgetar under den här mandatperioden. Det har inte Stefan Löfvens socialdemokrat gjort. Tack Jimmy Åkesson för att du kom hit, och därmed tack. Är...